Det började i Mexiko för ett år sedan. Nu är Sketch or Die i Malmö. Sex konstnärer låses in i 48 timmar och får producera konst på löpande band. Får de sova? Nej, det får de inte. De kan om de verkligen inte kan hålla sig. Och vad händer med konstverken när det är färdigt? Allt kommer att läggas ut på en Flickr Gallery, så det är en digital utställning kan man säga. Vem som helst får beställa ett konstverk via Twitter eller Facebook och allt direkt sänds på webb-tv under de två dygn som konstnärerna sitter inlåsta. Ibland kan jag ha prestationsångest och sådär. Och här finns det inte tid för det riktigt. Så att det blir nog mycket att man pressar sig själv till att överkomma den här. Man har någon osäkerhet, någon rädsla kring när man skapar liksom. Jag har det i alla fall, jag tror jag talar för de flesta också som håller på med samma grej. Jag blir någon form av terapi tror jag. Är det någonting med deadline och att prestera på order så att säga? Ja precis, det blir också en övning i sig liksom. Diego Ibarra arrangerade den första konstnärsinlåsningen i Mexiko för ett år sedan. We received like 8000 requests and we just be able to complete like 600. So. Were you surprised? 8000? Yeah, we are really surprised.